Frida Pettersson heter jag. Jag tänkte göra en liten typ follow me around video, vlogg-aktig grej. Vi ska i alla fall åka ut till Västerö, som är en ö där det är massa scouter, och vi ska fira midsommar där tillsammans med dem. Så nu ska vi packa, och jag tänkte att jag sätter upp kameran där någonstans på väggen på något sätt med mitt fina stativ. Och så kör vi lite snabbspolning på det helt enkelt, bara för att, inte vet jag, intressant kanske. Jag ska försöka filma så mycket som möjligt under den här midsommarveckan eller helgen. Så får vi se vad det blir. Det här var inte jättelätt. Men vi sitter i alla fall på en buss nu, som vi ska sitta på i 60 minuter till Norrtälje. Och därifrån kommer vi ta bussen ut till Ellandenplan, där man sen tar båten ut till Västerö. Vi har med oss massor med packning. Vi har med oss... Det här var inte lätt. Vi har med oss massor med mat. Han sitter och lyssnar på musik och med ännu mera packning. Han vill inte bli filmad, men nu blir han det ändå. Så att jag försöker uppdatera när vi är på båten, hade jag tänkt. Klockan är typ 11 på morgonen. Jag är jättetrött, vilket syns på mig. Idag är det i alla fall midsommar. Vad ska vi göra? Vi ska dansa runt en midsommarstång. Okej, du tar befälet och vi sjunger första versen först. Bort från stadens larm, ut i sol och sommar, bort från hög och damm, ut i skog och mark, bort från dag och natt, och upp från mörka gårdar, hets och gift. Yeah.
som första versen tror jag vi kan allihopa. Här efter deras tråkiga sång som jag inte riktigt har hört förut, så kommer en jättefin liten timelapse som jag gjorde på solnedgången. Det var väldigt fint. Sämst på det här med att filma hela tiden. Nu är det i alla fall midsommardagen blir det, va? Det är afton som kommer först, eller hur? Jag är helt jättetrött och mitt smink är överallt. Igår hände i alla fall någonting. Väldigt speciellt. Jag är förlovad. Jag kommer lägga upp lite bilder på det. Nu vet jag inte riktigt. Jag kanske har något bildspel eller så lägger jag upp en bild typ. Där kanske. Där. Eller så gör jag ett bildspel, vi får se. Så lägger jag upp en bild där kanske. Eller där. Ja, vi får se. När jag ändå valde att göra ett litet bildspel här så tänkte jag berätta hur han friade. Vi var helt enkelt nere vid vattnet, i den där vackra solnedgången. Och jag gick helt enkelt ner till vattnet för att det var folk som badade, så jag ville känna hur varmt vattnet var. Jag böjde mig ner och plockade upp en snäcka och så. Sen hittade jag ett hjärta i en liten vattenpöl som var där vid stenarna. Och när jag vänder mig om så står han där på ett knä med ringen uppe och frågar om jag vill gifta mig med honom. Jag började gråta typ en gång av lycka och sa uppenbarligen ja. Det var i alla fall så det gick till. Nu kommer en liten video om när jag gör någonting coolt, tycker jag i alla fall. Här är så jag uppe på ett träd där de har satt fast en liten avsats. Den är alltså 10 meter upp och där ska jag helt enkelt hoppa ifrån. Läskiga var helt enkelt att hoppa efter när jag ställde sig upp. Det kändes som att man skulle ramla framåt så fort man ställde sig upp. Men som ni ser så till sist så ställde jag mig faktiskt upp. Ställde filma ganska dåligt. Och sen så var det bara att falla. Helt enkelt, från 10 meter. Det gick ju uppenbarligen bra som ni ser. Och så sitter jag här och lever idag. Medan ni bara tittar på denna fina bild av oss, så vill jag tacka er för att ni har tittat på denna video. Glöm inte att gilla och prenumerera. Nu kommer några klipp där vi helt enkelt sjunger och gör bort oss, alla vi scouter. Så stanna kvar om ni känner att ni vill titta på det. Så ses vi nästa gång. Hejdå! Nästa regna bort! Som hennes vackra ord.
Mm.